Hej och välkomna till Indres TV och premiär för vårt nya koncept här på Indres Börsspaningar. Varje avsnitt kommer att ha olika infallsvinklar och idag ska vi prata om intressanta case att kika närmare på. Vi kommer bland annat prata om Björn Borg, Nibe och Verve, men även om makroläget just nu. Med mig här i studion så har jag mina kära kollegor Lukas och Kristoffer. Välkomna hit. Tackar, tackar. Kul att ha er här. Hur känns det? Spännande. Ja, det känns bra. Det känns bra. Peppan. Härligt. Ja. Men innan vi pratar med er så ska vi prata om makroläget just nu med vår alldeles egna expert, Marianne. So welcome, Marianne, and thank you for joining us here today. Hello, everyone, and greetings from Turku. Riksbanken lowered the interest rate here in Sweden in September. It was widely expected, but how did you view on that announcement, and did you expect more? Actually, no, I didn't, because Riksbanken had already reacted earlier than the ECB and Fed. And the rate path, it still indicates two more cuts this year, but Riksbanken also left the door wide open to even larger cuts. So the job of the central bank is certainly not finished. Yes, so I also have a question here, Marianne. There were indications of several more cuts in the future. Will this be necessary, in your opinion, to see economic improvement in Sweden? Yeah, it will, because the Swedish economy, it has quite high levels of household debt. So it is highly sensitive to changes in interest rates. And that means, as we say, see rate cuts, the economic conditions will also improve. And one from me as well. So it's no secret that the Swedish krona has been weak for some time now. And I think everyone here in the room has noticed that it's more expensive than ever to travel abroad. So what is your view on the Swedish krona as of today? Yeah, it's definitely easy to feel the impact of the weak krona. And it has depreciated by over 2% against the euro and 3% against dollar this year. And monetary policy decisions such as starting the easing cycle before Fed and the ECB, those have been an important factor behind this. But however, I took a look to exchange rate polls, and according to them, it seems that krona will stabilize over the next 12 months. That is nice to hear. So I'm a man of I like quotes. So it's been a tough period in Sweden now with interest rates and inflation. But are we seeing the light in the end of the tunnel? Yes, fortunately we are. GDP growth will be close to zero this year in Sweden, but consensus forecasts for 2025 are already above 2%. And if those predictions hold, growth will certainly pick up. That is very nice to hear. So thank you, Marianne, for joining us here today. Yes, thank you. På tal om höga räntor och inflation så är Nibe ett bolag som har påverkats mycket av detta, och det är ett bolag som du bevakar. Mm. Du har haft en negativ syn på bolaget under det senaste året, men du vände till en positiv rekommendation här i din senaste uppdatering. Hur kommer det sig? Ja, exakt. Men Nibe är ju ett väldigt spännande bolag. Har du någon värmepump hemma eller? Nej. Bolägenhet. Nej, men det är ett spännande bolag. Som du säger, vi har haft en negativ rekommendation i ungefär ett år nu då, och senast så vände vi till en positiv rekommendation och tycker att det känns som ett bra läge att kunna ta in ett sånt här kvalitetsbolag i portföljen nu. Mm. Kollar man på de marknadsindikationerna som vi följer och på bolagets kommentarer i samband med Q2-rapporten, så tycker vi att det finns indikationer på att marknaden har bottnat ur nu. Och kollar man på värderingen på 2025, så tycker vi att den är ganska rimlig, vilket i kombination med en relativt bra vinsttillväxt från i och för sig låga nivåer då, gör att vi tycker att det ser mer attraktivt nu. Och
Apropå just marknaden, så det känns som att marknaden blickar bortom 2024 och värderar bolaget på 2025. Håller du med om det? Ja, men det gör jag, och det hänger ihop lite. Alltså, det är två saker. Dels så har vi ju lagernedgraderingarna som har påverkat bolaget under en lång period här. Och det kommer ju såklart med laggande effekt. Alltså, först är ju lagernivåerna har ju varit väldigt höga hos distributionskedjan, och först så börjar ju distributörerna att få ner lagernivåerna, och det är ju först när de har fått ner lagernivåerna som det i sin tur man ökar beställningarna hos producenter och tillverkare så som Nibe. Så det blir ju lite av en laggande effekt, och sen är det likadant med räntenivåerna som har varit väldigt höga, vilket har påverkat konsumenternas köpkraft. Nu när räntenivåerna kommer ner så blir det också en laggande effekt på konsumenten. Det är ju inget som sker direkt. Så att ur det perspektivet så tror vi inte att vi tror inte på någon liksom skarp återhämtning här under resten av 2024 eller kanske i början av 2025, utan det kommer ta lite tid, men vi tror att återhämtningen kommer där under 2025, och det är väl det som många man ser 2024 lite som ett mellanår och blickar mer mot 2025 helt enkelt. Om vi kikar lite på de olika marknaderna, så brukar du nämna att Tyskland är en viktig marknad för Nibe. Vad är det som är intressant just på den tyska marknaden, och hur ser utvecklingen faktiskt ut där för Nibe? Ja, nej, men den tyska marknaden är ju, för det första så är det ju en viktig del av Nibes försäljning i dagsläget. Och sen så är ju den tyska marknaden väldigt, väldigt stor, den största i Europa. Kollar man på Tyskland så uppvärmningen sker ju till stor del idag genom olja och gas, ungefär 80% tror jag. Så där finns det en stor potential att byta ut fossilbränsledrivna uppvärmningssystem mot mer gröna energisystem såsom värmepumpar då. Den tyska marknaden har vuxit väldigt kraftigt historiskt sett. Kollar man nu senast så har det gått lite trögt såklart, som för många andra marknader. Och lagernedgraderingar kommer släpa lite jämfört med de andra marknaderna, så att det kommer nog pågå hela 2024, och att man ser en vändpunkt i början på 2025 istället. Men ska man lyfta någonting positivt där, så är det att den senaste datan på subventionsansökningar i Tyskland ser lite bättre ut nu än vad det gjorde tidigare. Men det är givetvis från låga nivåer fortfarande. Jag tänker, Nibe har ju ett mål att nå en EBIT-marginal på 10%. Det är väl det man har sagt att man ska nå. Trots det så har man ju levererat en mycket högre EBIT-marginal. Jag tror man har snittat kanske 12-14% senaste åren. Och som du har nämnt då, det är ju en väldigt starkt växande marknad. Vi har ju till exempel Tyskland då, som har verkligen liksom stora behov att ställa om till mer hållbara lösningar. Och med tanke på det så lär det ju vara väldigt mycket konkurrenter som vill åt och liksom vara i den marknaden. Så hur ser du på Nibes möjlighet liksom att kunna bibehålla de här högre marginalerna? Eller tror du liksom att man kommer att komma ner till EBIT-målet? Eller hur ser du på marginalerna på längre sikt? Mm. Ja, det är en jättebra fråga, och det är väl 100 miljoner kronors frågan också. Ja. Men jag tror att vi tror inte att bolaget kommer behålla de marginalerna som man såg under 2022 och 2023 stundtals, som var extremt höga. Men däremot så tror jag att man kan återgå till ungefär i linje med historiska nivåer. Och det är ju bolagets ambition också att göra det. Men sen är det som du säger, risken finns ju också för att liksom den ökade konkurrensen sätter press på pricing power över tid. Så den risken finns ju, och kortsiktigt finns det också en risk att om de här lagernedgraderingarna inte riktigt sker enligt plan, så kan det vara så att man måste sänka priserna för att bli av med lagret, kanske framförallt på äldre modeller, vilket också kan påverka marginalerna såklart. Mm. Intressant. Alltid kul att prata, ni bör prata mer. Ja, det förstår jag. Hej allihopa, jag vill bara lite snabbt tipsa om att följa oss på sociala medier. På det sättet kan hänga med om de senaste nyheterna och om våra senaste analyser, analytiker, kommentarer och mycket mer. Ni hittar oss på Instagram och X under namnet indres.se. Nu tillbaka till videon. För att återkoppla lite till inflation, räntor och privatekonomi där ute i hushållen i vårt avlånga land, så är det spännande att prata om konsumtion. Och då tänker jag att vi kan kika in ett bolag som vi bevakar som är Lindex. So let's speak with Rauli from Finland, who is covering Lindex. Welcome, Rauli. Thanks. Hi all.
So it wasn't that long ago that Lindex changed its. It was bought by the Finnish company Stockmann. But have you seen any impact on Lindex performances due to the tough financial situation in Sweden with the just inflation and high interest rates? Well, firstly, I guess one needs to kind of separate that the Lindex Group also includes the department stores here in Finland and the Baltics, and then there's the Lindex chain, which is kind of the relevant part when we talk about Sweden, since department stores are not operating in Sweden. So I'm talking about the Lindex fashion chain in this context, which has some half of its sales in Sweden. And for that question, the weak consumer demand in Sweden as overall in Europe has kind of dampened the performance and hindered the growth also for Lindex, but the markets hasn't really gone down either, and Lindex has been making good profitability, so in that sense it hasn't been showing that harshly in their figures. Hi, Rauli. I'm also interested, since I'm covering Björn Borg, as you probably know, and that company has not been, I mean, besides the currency impact, they have not been that affected by the challenging external environment due to their relatively low price points. I'm interested to hear your view on Lindex and how they have been affected by this. Yeah, I guess Lindex has some of the same elements, although the products are different, so the price points are definitely low, and in that sense they should fare and have been faring quite well even in the tougher economic times. So, but Lindex has been basically kind of performing roughly in line with the markets, not growing much and but not declining either. So, you know, quite pretty decent performance, I would say, in these markets. So how would you say that performance is when we compare to other of Lindex competitors within the Nordic fashion industry? And what do you see as the main competitive advantages for Lindex going forward? Yeah, we don't have, unfortunately, that many direct peers reporting, so we don't know that closely what the peers are doing. But like said, compared to the overall market development, Lindex has been doing roughly in line with the markets in terms of sales growth and in terms of profitability. I think they are at least in the higher end, if not one of the best, depending a bit against who you compare it with. So definitely they are doing quite well compared to the peers as well. And competitive advantages, I think, is at least their kind of historical strength in the underwear segment, and clearly also during the tenure of the current CEO, Susan Enbåge, they have been able to increase the overall efficiency in the company. So they seem to have some edge on the cost side as well. How long that lasts and how durable that is remains to be seen, of course. But at least for the time being, they seem to have a pretty good competitive edge, which is shown as the good margins. I understand, and it's worth mentioning here that we have a buy recommendation on the Lindex Group for now, and if you want to check out the latest report, you can find it on indres.se, and on the forum, Rauli is always available for your questions. But thank you, Rauli, for joining us today. Yes, thank you. Från klädbolag till klädbolag. För ett annat bolag under bevakning hos oss är ju Björn Borg som du bevakar. Hur ser du på Björn Borgs situation här nu med den låga köpkraften hos den svenska köppersonen? Ja, exakt. Nej, men som jag var inne på lite innan när jag pratade med Rauli här, så har vi inte sett någon tydlig påverkan på Björn Borg gällande det, utan det är väl mest egentligen klart att en orolig omvärld har ju påverkan på valutan och bolaget köper inte så mycket i SEK, men de säljer ganska mycket fortfarande i SEK då, så att det har en påverkan på bruttomarginalen, och det har vi ju sett en ganska tydlig påverkan här senaste perioden. Men annars rent marginalmässigt så har det handlat mycket om att man har integrerat skoverksamheten egentligen, och det är väl det som har påverkat marginalerna kortsiktigt, att man har fått
för att bli av med liksom sena beställningar, skobeställningar, så har man fått lägga på lite rabatter, vilket då har påverkat marginalerna kortsiktigt egentligen. Mm. Och en kund på senaste tiden har ju varit du, för här sitter du i Spillas nya Björn. Jag känner att jag var tvungen att testa skorna produkter. Och se om det, håller eller inte. Jag är hittills försiktigt optimistisk. Nej, jag är nöjd. Jag tycker att de känns jättebra. Ja. Nej, men som du nämnde så har inte Björn Borg påverkat så mycket av den ekonomiska situation som vi har här i Sverige. Så du har inte känt att de har inte behövt ändra någon strategi eller liksom hur de har anpassat, sig, hur de arbetar sig till? Nej, alltså strategin har ju egentligen lagt sen tidigare, och det är ju att man är mer ett liksom entry premium brand liksom, och att man har relativt låga prispunkten då. Mm. Och det är väl därav som man inte har påverkats supermycket av det. Sen är det klart att det finns antagligen en viss liksom, att man är något försiktig som konsument, och det kan ju i sin tur påverka, om man säger, företagens eller deras återförsäljares beställningar till Björn Borg, att man är kanske lite mer försiktig än vad tidigare. Mm. Jag tänker, den svenska marknaden har ju länge varit Björn Borgs kärnmarknad, men om vi blickar liksom bort, hur ser Björn Borgs potential ut i andra regioner världen över? Nej, men Tyskland, vi pratade om Tyskland innan med Nive också, men Tyskland är en stor potentiell marknad för Björn Borg också. Och där har man ju bland annat samarbets- eller en återförsäljare i Zalando som är väldigt viktig såklart. Och det är ju en marknad för Björn Borg som har vuxit väldigt starkt och som vi förväntar oss kommer växa starkt framöver också, och där vi ser stor potential. Men sen ska man inte heller glömma bort att jag tror att om man säger skoförsäljningen nu, när man integrerar hela den verksamheten, så tror jag att där finns också en stor potential i mogna marknader för Björn Borg, så som Sverige till exempel och liknande. Medan kanske om man kollar på produktsegment, så kallingar kanske, som är lite mer mogen. Ett moget produktsegment kanske inte är, man kanske inte ska förvänta sig att där kommer den största tillväxten framöver. Nej, jag förstår. Men vi förväntar oss ju tillväxt framöver för Björn Borg. Så att om du skulle få säga någonting, vad skulle du säga är det viktigaste för Björn Borg att göra för att fortsätta ha tillväxt? Ja, men det handlar ju mycket om att öka försäljningen i egna kanaler, och det fokuserar ju bolaget mycket på. Sen handlar det mycket om den här skointegrationen och städa upp distributionen egentligen. Också designa bättre skor, vilket man förmodligen kommer kunna göra nu när man integrerar det i sin egen verksamhet. Av nyfikenhet då, hur köpte du dina skor? De köpte jag på Skorett faktiskt. Mm. Så att, ja. Ja, men spännande. Kul att prata om Björn Borg. Ja. Om vi går ifrån retailbolag och kikar in på Verve, som du bevakar, Kristoffer, så har Verve bytt namn här från Median Games Invest. Kanske fler som känner till det. Jag vet inte om Verve har satt sig riktigt där ute än. Ja, det är fortfarande ganska färskt liksom. Ja. Men känner du att det namnbytet var befogat? Är det tydligt i deras strategi nu och deras affärsområden att det är Verve? Förklara mer vad bolaget gör. Ja, precis. Alltså, jag tycker det är befogat, absolut. Och för att ge lite bakgrund till varför jag tycker det, så bolaget kommer ju från en ganska liksom förvärvsintensiv historia då egentligen. Man började med gaming, sen så 2019 någonstans så gick man över till alltså mediasegmentet då egentligen, vilket har vuxit väldigt starkt sen dess. Så där och då så tycker jag ändå att namnet Media & Games Invest speglade vad bolaget faktiskt gjorde under den här perioden. Men idag så står mediasegmentet för ungefär 80% av intäktsmixen då, så det kommer då från deras annonsmjukvaruplattform, medan resterande 20% kommer från deras spelportfölj. Och man har ju också ställt om så att fokuset nu är ju mer på organisk tillväxt. Mm. Och sen ska man också tillägga att spelportföljen idag är ju mer som en källa till förstapartsdata än någon större tillväxtdrivare. Så givet det då så tycker jag att det är rimligt. Och just Verve då kommer ju från ett av deras dotterbolag som har funnits ett par år nu, som är ett adtech-bolag som har redan etablerat varumärke i branschen. Så givet de här faktorerna då, så tycker jag att Verve var rimligt, alltså ett rimligt namnbyte för bolaget. Mm. De hade ju nyligen en kapitalmarknadsdag
som jag antar att du kollade på. Men jag var inte där. Vad tar du med dig från den? Det jag tar med mig är att de har en väldigt stark position på marknaden. De tar marknadsandelar och de är väl positionerade för att ta ytterligare marknadsandelar. Vi såg till exempel att de växte väldigt starkt i USA och även på iOS-enheter då, där man växte omsättningen då i Q2 med 40% respektive 67% year over year då. Så man tar marknadsandelar i det här segmentet då. Sen tyckte jag också var väldigt intressant, för de gav mer insikter i hur man har ökat diversifieringen av intäktsströmmar då. Så för ett par år sedan så stod ungefär hela Verves annonsutbud och efterfrågan från gaming-segmentet då egentligen. Och idag är det ju snarare en tredjedel vi pratar om. Så man har verkligen lyckats minska exponering av gaming i annonsutbud och efterfråga. Så det är väldigt positivt. En annan intressant sak var ju att andelen tid som amerikaner spenderar i open internet är betydligt högre än vad det är vad de spenderar i inom walled gardens då, alltså Meta, alltså Facebook då. Samtidigt som annonsbudgeterna allokeras till fördel för walled gardens då. Mm. Så det finns en liten diskrepans där som Verve då tog upp under den här kapitalmarknadsdagen. Det här tror de att det här kommer förändras, att annonsbudgeterna mer och mer kommer att följa konsumentbeteendet. Så det är väl några saker jag tar med mig från deras kapitalmarknadsdag. Intressant. Jag personligen, jag uppskattar bolag som själva kommer med en guidance. Vad tror de att hur de kommer prestera? Och Verve själva, de guider ju för en intäktsström för hela året, 2024, runt 400-420 miljoner. Nu är vi en bit in här i oktober, men hur ser du på denna guiding? Tror du att det är möjligt? Jag tycker absolut att guiding är rimlig. Och för att ge lite bakgrund till det så har man ju höjt guidance nu två gånger. Den första kom efter man förvärvade June Group då. Någonstans i juni, om jag minns rätt. Sen kom den andra guidance ganska nyligen. Och det var mer kopplat till att kärnverksamheten går väldigt, väldigt starkt just nu. Och vi tror ju att man kommer landa i det övre intervallet. Ungefär 413 miljoner euro. Nu senast då. Det vi tror just nu. Och 2023 har ju verkligen varit ett riktigt comeback-år för Verve. Och det finns många variabler bakom detta. Det är inte bara att annonsmarknaden har återhämtat sig efter två ganska svaga år. Utan Verve har lyckats växa deras kundbas väldigt starkt. Befintliga kunder spenderar mer. Och sen har de också lyckats behålla en större del av sin kundbas. Alltså att man har minskat churnen då. Och vi menar ju på att det här är en effekt av att bolaget har sin positionering inom integritetsbaserade annonslösningar då, vilket intresset för det har ökat i takt med att allt fler ställer om till en värld utan identifierare och tredjepartscookies då. Så att de har en väldigt fin liksom sweet spot här på marknaden. Sen så ska det också tilläggas att Verve påverkas väldigt mycket av hur den breda annonsmarknaden går. Framförallt i USA där man har merparten av sina intäkter då. Och annonsmarknaden som sådan påverkas av hur själva konjunkturen går. Och det kan ju svänga väldigt snabbt. Det vet vi ju allihopa att det kan svänga väldigt snabbt. Huvudscenariot nu är väl att det inte blir någon hard landing som det har pratats om, utan snarare någon form av mjuk landing då. Så att allt annat lika så kommer det här påverka annonsmarknaden positivt och tillika Verve framöver. Vi ser spännande fram emot Q3-rapporten helt enkelt, och värt att nämna här idag är att vi har en positiv rekommendation på Verve, eller hur? Stämmer bra, vi har en ökad rekommendation just idag. Det var det vi skulle prata om Verve.
Spännande börstider och skönt att höra att vi ser ljuset i tunneln ur ett makroperspektiv. Men det var allt för idag och det här premiäravsnittet av Börsspaningar. Och glöm inte att ni kan läsa mer om dessa bolag och om andra bolag på indres.se. Och där finns även alla våra analytiker och jag tillgänglig på forumet. Så är det bara att ställa frågorna och ni är redo att svara. Självklart. Härligt. Men tack så mycket, Kristoffer. Tack, Lukas, för att ni var med här idag. Och glöm inte att likea och subscriba. Och så hörs vi igen. Tack. Tack, tack.